morgon. Vakna med The Voice. Hörru du, kort bara. Vi pratar lite slang den här morgonen. Mm. Och om jag säger borst, vad säger du då? Fråga vad du gjorde igår kväll. Inte borstade jävla borst. Borst är alltså alkohol. Man har förtärt för mycket borst. Just det. Borst. Aha, ja, okay. Ett av dina favorituttryck skulle jag vilja säga. Ja, eller bra grill. Ja, just det. Vad är det? Snyggt ansikte. Bra grill. Det är bra. Väldigt roligt. Bra grill. Ja. Hörru du, vi har en tatuerare som är i rummet här bredvid också som heter Saki. Du är helt otatuerad fast i en bransch där du borde vara tatuerad. Hur kommer det sig? Du har inte sett alla delar av min kropp. En. Är det så? Har du tatuering? Nej. Det var bara jag tänkte säga en My Little Pony svanken. Men... en gaddad pony. Det är jag som har. Nej, men det är ingenting som har lockat någon gång. Nej, faktiskt inte. Eller man tänker lite på det. Så ska man göra tatuering, men samtidigt vad ska man göra? Aha. Jag tror första tatueringen är alltid den som är svårast. Absolut, man... sen så går det bara av farten. Hade du gjort en tribal för några år sedan så hade du varit ute nu. Så det gäller ju att hoppa på tåget på rätt ställe. Det är sant. Det är det som är faran. Hörru du, hur mycket är du hemma i Sverige nu bortsett från X-Factor-jobbet? Är det fortfarande så att du ändå pendlar lite veckovis eller? Nej, jag ska vara hemma hela tiden. Jag ska åka till Asien en sväng i november. Men Asien? Ja. Vad är det som är på G i Asien? Det här bandet Dirty Loops som jag signar, så att jag ska kolla på dem när de spelar i Tokyo. Ja, ah, okej. Okay. Vill man inte missa. Nej, fan vad tungt. Mm. Och hur går det då med lilla Dandy? Dandy är på vana nu igen. Jag hade ju en rättslig process som vi löste, vilket var väldigt skönt, men som tog 1,5 år. Så att jag var... Shit, och vad handlade den tvisten om för de som inte har koll på det? Och Dandy är ju din egen skrivna musikal då, helt enkelt. Immateriella rättigheter, alltså det var bara en missuppfattning som vi redde ut. Men när man ger sig in i amerikanskt rättssystem så tar det lång tid. Nypressad kostym, slips... Your Honor. Ja, så att, det är klart. Ja. Och hur ser utvecklingen av det ut nu då? Det är ju fortfarande inte riktigt där eller? Nej, jo, jag har ju alla partner, men nu måste jag fokusera på X-Factor och det håller ju på fram till jul. Så ja, då har du lite att tänka på. Det är ganska på. Mycket att göra. Ja. Hur är det att vara med X-Factor kontra Idol skulle du säga? Men det är väldigt spännande för att jag märker nu att jag liksom halvligger på scengolvet och tittar att allting liksom i den här ljuskannan åt rätt håll och hur står håret här och sjunger de rätt toner och du vet, man är totalt inne i det där eftersom vi plockar upp de här artisterna sen så ska vi vara mer eller mindre skivbolagsdirektörer. Mm. Så mitt huvud faller ju kväll då när Orup säger det här var ju inget bra. Nej, hur har du tänkt här Andreas? Så du är mycket mer aktiv i det här programmet än vad du var i Idol? Och då kopplar jag en halv Nelson på honom. Det är klart att du gör, nu håller du käft din i huset. Ja, exakt. Det här är ju mycket större, det är fantastiskt snyggt gjort. Och jag tror att folk kommer bli imponerade ikväll när vi går live, det är speciellt. Live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice.